Hej, jag heter Johan Falk. Det här är första videon om BlendSpace i en liten serie. Vi ska kolla på vad BlendSpace är för någonting egentligen. Så jag tänkte köra igång en presentation om det genom BlendSpace. Det är värsta metagrejen. BlendSpace är ett ställe där man kan ha flippade genomgångar. Det vill säga genomgångar där elever jobbar hemma med genomgångar, ställer frågor och sånt där om de behöver det. Och sen i klassrummet kan man jobba med annat. Och det är bra tycker många. För då kan man använda tid mer effektivt. Så, BlendSpace, här kan man lägga upp videor till exempel, komponera ihop dem till en genomgång. Och vi kör igång själva som du märker här. Man kan ha bilder, man kan ha lång text som man skriver in. Har man mycket text så vill man förmodligen hellre ladda upp en PDF eller ett ordbehandlingsdokument eller sådär. Det kan man också göra. Och inte minst så kan man ha kontrollfrågor också, där man kan kryssa i saker och submitta som det heter. Och då får man reda på vad som blev rätt eller fel. Och så. Nu syns det här lite dåligt för jag har gjort lite för smalt fönster. Men ja. Så ser det ut. Som elev när man håller på med det här så finns det ganska fiffiga saker också. Om jag går bak ett steg här. Om man har en genomgång man läser eller kollar på en film eller så kan man skriva kommentarer och ställa frågor. Här är en kommentar från en elev. Lärare kan också skriva kommentarer och alla kommentarer syns från alla. Man kan gilla och ogilla och man kan också här, det här är ganska viktigt. Can we go over this in class? Och det är ganska fiffigt. Så kan man då som lärare veta i förväg hur det har gått för elever. Så, det är typ det. Det är vad BlendSpace är. Man kan komponera ihop genomgångar och ha kontrollfrågor till det. Jag tänkte också visa att BlendSpace, man kan logga in med Google-konto, vilket jag tycker är bra. Jag ska se blendspace.com, om jag går hit i en annan webbläsare. Så man kommer hit, så kan man logga in. Man kan logga in med ett Google-konto. Sådär, och då är man inloggad. Och det är bra för oss på Rudbeck, för här har alla Google-konto, för vi använder det så mycket. Så, vi ska se. Det är en grej till jag tänkte snacka om här. Här. Jo, bra grej med BlendSpace. Det är supersmidigt att göra genomgångar. Och det är det som gör att det här är lite grann av en killer app. Google-konto som jag sagt, man kan logga in med det. Man kan ha kontrollfrågor, det tycker jag är jättebra. För då har man bättre chans att pejla läget i klassen. Det är lätt för elever att använda och lätt för dem att lämna feedback. Och säga liksom, kan vi gå igenom det här i klassrummet sen. Det verkar funka bra på surfplattor. Mindre bra på telefoner. Det är gratis. Man behöver inte betala en spänn för alla de vanligaste och viktigaste funktionerna. Men det kostar om man vill ha så här, lägga upp ljudkommentarer och sånt där. I allmänhet lite skeptisk till betaltjänster. För saker som kan vara gratis. Det är lite knepigt att exportera eller att ta hand om resultat från kontrollfrågor. Jag skulle jättegärna få ut det i kalkylblad, men det går inte. Man kan inte infoga Google-dokument i genomgångar. Det tycker jag också är lite synd. Däremot Microsoft Office-dokument fungerar fint. PDF funkar fint. Så det finns alltid en lösning att använda sådär. Det finns ingen lösning för matteformler om man vill liksom lägga in sånt. Det är mer eller mindre ren text. Man kan ha upphöjt och nedsänkt och lite sånt där, men inte mer än så. Man kan göra bilder och lägga in om man är lite hype på att skriva HTML. Men det är rätt knöligt. Det är lite bökigt att navigera på sajten. Sådär. Och det ska jag nämna alldeles strax, tänkte jag säga. Ett par alternativ till att ha flippade genomgångar på nätet. Sofia.org har en filosofi som jag verkligen gillar. Det är välstrukturerat, men all den metadata som kräver att man lägger till på sina genomgångar och grejer gör att det blir väldigt knöligt att använda. Ed.ted.com, också smidigt att använda, men inte så mycket fokus på klasser utan mer på liksom att lägga upp allmänna genomgångar och säga här är fyra videor tillsammans och sen så kan folk diskutera. Och det gör att jag tycker att BlendSpace är den som vinner. Så, innan vi avslutar så tänkte jag säga att om du någon gång är inne på BlendSpace och blir förvirrad över var du kan hitta saker eller vad du kan göra, så kan du alltid klicka på BlendSpace-loggan här uppe, så kommer det till någon form av översikt där man kan gå vidare. Det var det. Vi ses i en annan video. Hej då!